O caso aconteceu na Suécia. Uma mulher de 59 anos foi detida na noite de quarta-feira depois de uma denúncia feita por um vizinho. Vive neste apartamento em Bromölla, na Suécia, desde o final de 2012, com as três filhas que, alegadamente, nunca saíram de casa. A mulher era suspeita de as manter sequestradas, mas depois de ouvida em tribunal, foi libertada. Alltså, hon har inte låst in döttrarna, utan detta har varit mer ett psykiskt tvång. Frågan är om det är ett frihetsberövande som har en straffrättslig sanktion. Alltså att det är frågan om ett obehörigt sätt att låsa in dem på. Ingenting konstigt enligt hennes mening, utan det är en familj som har levt nära varandra och i övrigt inga konstigheter. Flickorna har kunnat röra sig fritt och gå ut som de har velat. Och det har inte alls förelegat den här bundenheten som åklagaren har påstått. A história apanhou os habitantes do pequeno bairro de surpresa. Så håller de gömda så när det är grannar så tätt inpå. Det finns folk runt omkring hela tiden och det är jätteledsamt. Men att det kunde hända här, det är mer otroligt. Allt var så lugnt och skönt och fint och bostad. As jovens são agora adultas. A polícia não revela como estão, nem o que disseram, porque o caso continua em investigação. Apenas se sabe que a família ter-se-á mudado várias vezes ao longo dos últimos 20 anos e que as jovens nunca frequentaram a escola.